Kebabspett, ryggbiff, entrecôte, hamburgare, färs, pizzor, oxfilé. Jag var ung när jag sökte mig hit och var också ganska osäker på vad jag ville. Och köttbranschen kändes kanske inte det mest attraktiva. Men nu i efterhand skulle jag säga så här, det var det bästa beslutet jag har gjort. Det är en väldigt attraktiv bransch. Det är rent, det är fräscht, jag tänker på säkerhet och som person kan man väl utvecklas väldigt mycket. Och vill man göra nya karriärer i framtiden så är det här en perfekt början. Innan man går in i produktionen så behöver man ha på sig rock, mössa, skäggskydd om man har skägg då. Och sen går man in och tvättar händerna. Min roll idag är jag produktionsledare för Team Sliced. Just nu ansvarar jag för ungefär 80 personer i produktionen. De personer som börjar här får en utbildning för att de ska kunna utföra sitt jobb. Det bästa med den här branschen är väl att man kan utvecklas, man behöver inte ha en högskoleutbildning. Det finns både unga och äldre som jobbar här. Vi har väldigt många kulturer på företaget. Vi försöker helt enkelt att de människor som behöver stärka sitt språk, sitt svenska då och placera på linjer där de växer också i sin roll. Det är det som är lite styrkan med, med oss, att vi tar emot människor som har driv och vilja. Jag rekommenderar absolut den här branschen där det är bra jobb, bra lön och bra arbetskamrater.